galopp. Såja, ser du? Kontrollera galoppen. Vänster skänkel tillbaka. Ställ lite grann till vänster. Utåt. Låt honom inte gå iväg. Kortare galopp. Lyft handen. Här sitter samlingen. Upp. Ja, ser du? Ser du? Pinne. Peta lite, bara aktivera. Men, kom tillbaka. Kortare galopp. En volt tillbaka. Men korta galoppen. Sätt dig ner tillbaka. Vänster skänkel. Ja, ser du? Då får du nästan en piruett, va? Ja, och byt galopp. Ja, ser du? Och kvar på volten. Stora volten. Håll honom rak. Helt rak nu. Utan att han går iväg. Yes. Så byter du till höger galopp. Dra tillbaka vänster skänkel och byt till höger galopp. Ja, ser du? Håll vänster skänkel tillbaka nu. Lyft handen en smula. Kom tillbaka. Ja, ser du? Och byt till höger. Kom tillbaka. Ta lite i tygen. Ja, och byt till höger galopp. Dra tillbaka vänster skänkel. Ja, håll tillbaka vänster skänkel nu. Kontrollera galoppen. Ja, och igen.